Så, sista ord inför numret. Ja, ja. Det är lite nervigt sådär. Det är lite nervigt. Men vi ska försöka göra vårt bästa utifrån läget. Jag tycker jag är väldigt snygg. Ja. Du är skitsnygg. Jag tycker vi ser ut som såhär zombiebrudar. Nej, vi ser ut som såhär zombiedockor. Som ska döda alla. Hur känns det för lite? Jag har min pogo och jag har mitt läppstift. Nu kör vi! Nu är det fyra. Ja, då går vi. Blir jag kär, tar det slut.